Nu ska vi plocka fram en härlig klassisk sommardrink som man kanske vanligtvis inte dricker i Sverige, utan när man är på kanske lite södra breddgrader. Det är just piña colada. Piña colada, det är ju sommar rakt igenom. Så i min shaker här då, så har vi stoppat färskpressad ananasjuice. Jag har en dryck som vi kallas för horchata, som ni kommer kunna se hur man gör det på recept.se. Jag ska skaka upp det här med lite färsk limejuice. Nu har det två ingredienser i det än så länge, eller? Ja, vi har och ananas, lime. Ja, tack. Och sen den här horchatan då. Ja. Och sen är vi med lite kanel. Mm. Det här sen kommer jag slå ner i ett glas, såklart. Och eftersom vi har skakat med is så vill vi få bort alla överbliven krossad is. Då. Så det ställer vi så där. Sen ska vi fylla på med lite här i krossis. Och vi var ju inne på lite presentation förut. Och i min lilla flaska här. Har vi blandat både rom och gin. Så den gör vi så här med. Bara kör ner, oj då, kör ner med den där. Aha, okej. Okay. Men du, krossis, Johan. Krossar jag den själv eller kan man köpa krossad is? Man kan köpa krossis nu faktiskt i affärer, vilket är jättebra tycker jag. Ja, för att det är lite svårt att hacka is annars. Ja, det finns ju såna här små handdrivna som man kan jobba med också. Mm. Som är jättehärliga. Och så, det går mycket mynta i familjen Evers. Ja, i familjen Evers går det mycket mynta. Mynta är en sån här superbra... just garnityr, den ger en härlig försör och ger även en trevlig doft som också är så himla viktigt som vi var inne på innan. Men du, det här är en hel anrättning. Hur angriper jag den där? Hur angriper den här? Ja. Raka vägen genom sugrören. Okej, okay, wow. Ställ ner den här, vi måste titta på den först. Ja. Den är... Piña colada. Piña colada, börjar vi med. Och det är ju såklart, det är somrigt och härligt. Hanteringen av den här flaskan, hur rekommenderar du? Du kommer bara dricka den, för ju mer luft... Ja, den låter man bara vara, så jag blir på väg att lyfta den. Förlåt, kör vidare. Kör vidare. Hörrni, vi har också pratat mycket... Vi har pratat om vikten av att använda färska råvaror, alltså citron och äpple och annat. Så när man gör det så får man ju alltid lite över. Man får ju rester av när du har centrifugerat din frukt. Och vad vi har gjort nu då, det är att vi har tagit våra äppelrester och våra ananasrester. Så jag har lagt det i vatten med lite socker. Och det kommer vara min bas i min alkoholfria drink. Ja, du lyckades med den första, ja, vi kan den bara ta det. Tack så jättemycket. De här stönen är av glädje. Ja. Ja, men någonting som är superviktigt idag, det är ju att vi tänker på att det ska vara hållbart. Vi tänker på vår miljö, vi tänker på allt vi gör. Men för att ni är fina människor eller för att det finns en efterfrågan? Det finns en efterfrågan, det krävs idag tycker jag. Att vi ska ta det steget att alltid tänka på vad vi gör. Använda våra råvaror ut till det absoluta fulla. Jag och mina kollegor tänker på det här varenda dag på vår arbetsplats. Så lite både och alltså? Ja, men precis. Liksom. Så då har vi använt våra rester från ananasen, vår äpple. Lagt det med socker och lite vatten. Kryddat upp det med lite ingefära. Skulle man låta det här stå så att det här fermenteras så får man en mexikansk dryck som kallas för tapache. Men vi ska ju vara alkoholfria idag, så det gör vi inte. Det kommer vi slå ner i ett härligt glas som vi bara kylt lite grann. Ungefär en sån där mängd. Och en annan sak som är otroligt på tapeten, det är ju öl. Det poppar ju upp öl, mikrobryggerier. Och i och med det så kommer givetvis efterfrågan för alkoholfri öl. Mm. Så idag har vi tagit med en sån alkoholfri veteöl. Mm. Så nu blandar jag då mina äpple och ananas resterande produkter tillsammans med en veteöl. Ha. Och veteöl är väldigt, väldigt härligt att dricka just på sommaren tycker jag. För att det blir lite friskare. Lägger dem där så länge. Och här är en alkoholfri öldrink på våra rester som vi jobbade med för att göra de övriga drinkarna till midsommar. Det här ska bli spännande. Vill du börja? Nej, du får börja. Ja, så får jag fråga. För det känns som att det här är supertrendigt just med de här små mikrobryggeriölen att göra drinkar på. Det är jättetrendigt. Och det har ju som med allting. Med alla som vi driva framåt. Alla vi bartenders, kockar eller bryggerister eller designers som tänker på miljön. Som tänker på allting som vi behöver göra idag. Det är superviktigt. Och det är jättehärligt att se individer stå och liksom för sitt liv och brygga kanske 30 000 liter om året bara för att de tycker att det är superkul. För att de har passion, ja. Fantastiskt. Passionen. Kan man zooma in gåshuden? För det här hade jag inte förväntat mig. Nej, visst det är härligt. Det är ett gott betyg. Den där spöar faktiskt... Härligt.
Ordet fräk har ju fått en annan innebörd, eller hur? Ja. Det här är fantastiskt. Ja, vad roligt. Där kan jag dricka hela midsommarafton. Ta det, repetera en gång till. Alltså. Ja. Helt alkoholfatt. Så då har vi alltså, när vi gjorde våran bål så använde vi äpple. Yes. När vi gjorde våran pina colada använde vi ananas som vi har centrifugerat vår juice-centrifug. Sen tog vi resterna. Sen tog vi resterna utav det och har lagt det med vatten och socker, lite ingefära. Och det sen silar vi av såklart och toppar upp med veteöl. Det är briljant. Alkoholfri. Nu har vi använt varenda råvara som vi haft framför oss och till dess fullo. Det är viktigt att tänka på. Jag tar med mig den här drycken bort till pappapanelen. Tack så mycket för att du kom. Tack så hemskt mycket. Jätteroligt. Johan, stort tack.